Vad är det för nyhet vi ska berätta om? Vi ska berätta om en ny sill i Abba Gastronomi sillsortiment. Och det är en Brantevikssill. Mm, en klassiker. Och även om den härstammar ifrån Skåne så har det blivit en klassiker i hela Sverige. Och för snart 50 år sedan så hade en gäst med sig sillen till en midsommarfest. Och då kallades den för lökströmming. Och det tyckte man inte var så spännande namn, utan man valde då att döpa om sillen till Brantevikssill. Så sedan dess har den fått heta Brantevikssill. Det är ett bra beslut. Mm. Vad är Brantevikssill och vad är det som är så speciellt med den? Ja, det speciella med Brantevikssillen är att den är enormt mycket kryddor. Mycket lök, mycket citron, mycket kryddpeppar. Det är också en torrgravad sill från början. Men vi har alltså valt att göra en blötare Brantevikssill. En modern twist på originalreceptet helt enkelt. Varför ska man köpa en färdig sillinläggning såsom Brantevikssill istället för att göra den själv från scratch? Det finns ju jättemånga anledningar till att göra det. Ett är ju definitivt en tidsbesparing som gör att man faktiskt också kan lägga fokus på det som man serverar till sillen. Man kärnar inte eget smör eller bakar eget knäckebröd, så då kanske man kan göra det istället till exempel. Det ger också en kvalitetssäkring. Den smakar alltid likadant. Man kan säkra att det inte blir något svinn, för du kan öppna burken och återförsluta den och så vidare. Så att jag tycker det finns jättemånga fördelar med att köpa en färdig sill. Och sen har vi ju jobbat mycket med att finhacka ingredienserna, just för att Brantevikssillen, ska man äta allt, både sillen och ingredienserna, allt i ett. Det är det som ger den totala smakupplevelsen. Så att när man äter det så ska man inte plocka bort ingredienserna, utan de ska ätas tillsammans. Den är att betrakta som en krämig sill egentligen. Ja, det är den. Ja. Fast det är en klar inläggning. Just det. Och det är lite kul faktiskt, för att vi har låtit smaktesta den här sillen. Och det har ju visat sig att många ungdomar tycker om den. Det vill säga yngre som normalt sett kanske inte äter lika mycket sill. Så om det har med sötman eller totalupplevelsen på något sätt, så uppskattar yngre den här sillen. Det är ju en fenomenalt god sill. Absolut. Ja. Mm. Så att jag ser det väldigt mycket som, inte bara inför jul och så, utan året runt. Ja. Våren kommer och du vill ha något lätt till lunch. Ja, ja, visst. Lite då sill, potatis, ägg, precis så som du serverar sill i vanliga fall. Men med denna fantastiska Brantevikssill. Hur skulle du välja att servera denna Brantevikssill på bästa sätt och till vad? Ja, den här hör ju definitivt hemma på en buffé. Den hör hemma som en egen produkt på en tallrik. Mm. Det här kan man servera som en förrätt. Man kan ha den på salladsbuffén i en skola. Äldreomsorgen, där den faktiskt funkar som en liten igångsättare, en aptitretare också för äldre människor. Den ökar lite salivavsöndring och så vidare. Vilken typ av kunder kommer vilja använda sig av denna produkt? Den passar ju såklart jättebra både inom äldreomsorg och inom skola, där sillen är ett måste. Mm. Det är en året runt sill som vi var inne på också innan, Inger. Absolut. Den passar till julbord, midsommar, till påsken. Och till vardags. Ja, exakt. Och det som jag också vill att man ska tänka på är ju att vi har bara enbart rödlök i den, och rödlöken den tappar sin färg eftersom, men det hamnar istället då i lagen och i sillen. Och sillen får en fantastisk färg. Alltså. Och ser man en lite mer lila färgad sill, så smakar den riktigt, riktigt gott utav löken. Mm. Och det måste vi väl komma ihåg också, att ytterligare och tillägga det här, att den här sillen ska ätas med allt pimpet runt om sig, så att man tar det i en tugga. Mm. Precis som alla våra andra sillar i Abba Gastronomi så ligger Brantevikssillen i en hink med syrebarriärer som garanterar en hög kvalitet och god smak under hela hållbarhetstiden. Precis, Inger. Det finns ju ingen alternativ till att inte ha en fantastisk hink Brantevikssill hemma i kylen. Det är bara att beställa hem helt enkelt.